26 mars 2010. 12 dagar har gått sedan de ska bort cancer ur mitt ben. Svaret kommer om 6 helvetes långa veckor. Och medan jag väntar fördriver jag tiden. Jag har kraftig dödsångest. De gör känna hur ensamt det är att få en cancerdiagnos. April 17, 2010. Jag har en man som jag har levt med sedan jag knappt var jag. Han står vid min sida nu som alltid och tar emot utskällningar, gråtattacker och rena hatiska utbrott. Jag anklagar honom för att förringa min skräck när han säger att det kommer att gå bra. Jag skriker att han inte förstår och jag vägrar lyssna när han försöker resonera med mig. Jag har ingen gråzon längre. Cancern tog den. Min värld är mer svart än vit. Förutom när det gäller grabbarna. Där är det vitt som mitt i solen. Bländande, skinande, explosivt vitt. De är mitt ljus och mitt liv. Jag suger näring från dem och tankar ork och vilja. Jag gråter inte längre. Psykologen som de skickade mig till säger att chocken inte har släppt den. Men jag tror att hon har fel. Det där trycket av panik över bröstet har klingat av. Barnen behöver inte se mamma skakandes och skrikandes. Min man behöver inte sopa upp skärvorna när han kommer hem från jobbet. Jag kan sitta och se på mina söner när de sover utan att drabbas av panik. Jag fungerar i sociala sammanhang igen. Precis som om ingenting hade hänt. Men det har hänt. Jag vet ju det. Jag vill bara inte gråta mer nu. För jag måste få en paus. Ja, den 2 november vet jag bland annat var det väldigt, väldigt illa. Då mådde jag fruktansvärt dåligt och jag ville inte mer. Jag orkade inte mer. Jag skulle operera snart då för någon knöl och man visste inte vad det var i den knölen. Och jag kände att då är det väl lika bra att det börjar nu då, så det tar slut nu. Men när jag mådde jävligt dåligt då så pratade Loke och jag om någonting och så sa han att han var rädd. Och då frågade jag vad han var rädd för. Om han drömde mardrömmar, om han var rädd för monster. Och sa han, nej mamma, jag är rädd för att du sa att du ska dö. Du sa det en gång. När vi var inne i Göteborg och Jack låg i vagnen. Och då var det när jag höll tal på Götaplatsen. I en manifestation för att stoppa nedskärningarna i vården. Och då sa jag det. Och nu dör jag. Av de missarna som vården har gjort. Och det här har alltså min lilla pojke gått och tänkt på i nästan ett års tid utan att säga någonting. Och då låg jag där och höll honom i handen och lovade att jag ska göra allt jag kan för att inte dö ifrån dig. Trädet är väl på något sätt jag eller livet eller... Jag tänker lite att det är min mormor och morfars körsbärsträd som de hade hemma. Och sen orden until the end of the world, det är Petters och mina ord. Så, för det är inte vi ska älska varandra tills döden skiljer oss åt, utan vi ska älska varandra tills världen tar slut. Och sen mina pojkar givetvis vill jag ju ha med på min arm. Och nu är de små fåglar som sitter på små kvistar. Och sen har jag en kråka som flyger iväg och det är väl lite symboliskt för att det var när jag hade fått reda på att jag hade cancer. Så när vi satt och åkte hem i bilen och då spelade de Mitt hopp är en skadskjuten kråka och jag är ett springande barn. Som tror det finns någon som kan hjälpa mig och som tror det finns någon som har svar. Och där är min cancer som flyger iväg. Ni? Ja, nu har jag bestämt mig att jag inte ska ha den med. Och någonstans måste jag ju få vara med och bestämma i den här processen också.